En Sjöberg, Anton Lund, Viktor Kjellgren, Lina Eriksson, Andersson, Anders Kjellgren, här har vi dem. Det är ju ingen. Det är sugen med bilar. Ja, just nu så har ju då Anton Lund för den här inne på upp över krönen. Där försvinner Hampus Granlund. Nöjer. Bort. Sen har vi Albin Kjellgren där som tvåa. Viktor Kjellgren jagar. Han tar väl att det är lite prestigt. Ja, Hampus Granlund kommer tillbaka igen. Ja, vad bra. Då slipper vi ha någon gul flagga och eländas med. Ja, men då så Anton Lund är i täten. Det verkar som Albin Kjellgrens bil har fått nog. Kärgen bryter, tyvärr. Och en svart flagga på Hampus Granlund, såg vi, nummer 314. Ja, den finns inte än, 314. Inte det här gänget i alla fall. Sådär. Ja, vi ser. Fortfarande Anton Lund i täten för utav Viktor Kjellgren. Då ska vi se. Sen har vi då Team Smurfaj där i spåret av Jens Öberg. Ligger på en tredje plats, på en fjärde plats. Nummer 325, Lina Eriksson. Och Hampus Granlund är med där också. Det vill säga Anton Lund har ju alltid i världen att åka in alternativspår i all den stund också, som att Viktor Kjellgren ska ta det också. Frågan är nu om Viktor Kjellgren kommer ut före Jens Öberg. Ja, det blir på det berömda. Sen kommer då Jens Öberg med lite högre fart där. Passerar Viktor Kjellgren. Det vill säga Anton Lund. I det här läget är det A-final. Ja, sen verkar som att Viktor Kjellgren har tagit en drivaxel. På bästa 8.50 där. Här kommer Lina Eriksson. Här kommer Hampus Granlund. De ligger fyra respektive femma. Då ska vi se, vi kan väl skriva in då Anton Lund i en A-final. Absolut. Anton Lund är i A-final. Där han där och vi har...